en fuktig och skuggig bäckravinmiljö med väldigt grova granar och en del asp. Och även ask som tyvärr inte mår bra. Så många asklågor här i skogen också. Men vi ska titta på den här granlågan som är väldigt långt gången nu i nedbrytningsprocessen. Och här växer en av de absolut klenaste och något som jag misstänker är vedsäckmossa. Calipogaea zoesica. Men jag kommer inte vara helt säker utan att ha mikroskoperat. Jag har inte sett den tillräckligt många gånger för att känna mig så kaxig. Så jag försöker komma närmare här, men jag kommer behöva byta till min makrolins. Men det är i det här området med exponerad ved där det inte är för mycket konkurrens från andra stora mossor. Den sitter lite här och där insprängd. Här har jag lyckats få hyfsat skärpa på vedsäckmossan. Och det är de där pyttesmå grodkornsamlingar på väldigt klena skott. Som ni ser ut ungefär, ja, rätt i mitten nu av skärmen. Och här omkring finns det gott om fingermossa, Lepidosia reptans, som är väldigt vanlig på dödved. Men den här är då rödlistad som sårbar. Jag hade nog aldrig upptäckt den här om den inte hade de här väldigt klena skotten med grodkornsamlingar i spetsar. Och de är mycket, mycket klenare och mindre helt enkelt än på andra arter som producerar sådana här små huvud av grodkorn. Så de är nästan hårtunna jämfört med allt annat här på lågan. Jag ska försöka ändra vinkeln lite. Där ser ni. Och där har vi några skott som kryper på veden då. Där är det ett skott som kryper på vedens yta och inte har några grodkorn. Och det kommer vi behöva mikroskopera och kolla på stiplar och oljekroppar och cellstorlek. Där var det ett skott till. Och där. Så bladen överlappar lite som takplattor. Visst är den jättegullig. Men väldigt svår att upptäcka utan grodkorn och även med grodkorn. Så där.